Hej, vem är du? Jag heter Sara Melbin, jag jobbar på SCA med Interactive Business Support för Tork. Och vad tycker du om webbdagarna? Fantastiskt, jätteintressant och väldigt, väldigt många bra talare. Är det något som du hoppas kunna ta med dig härifrån efteråt? Inspiration och många nya idéer. Är det någon speciell fråga som du känner att du måste jobba lite hårdare med på jobbet nu när du sådär kommer hem? Vi håller på att titta på att ta fram en e-handel för oss. Så det är speciellt, framförallt det spåret som jag är intresserad av. Jättebra, lycka till. Tack.